Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Vi tar hand om dig och din bil hela sommaren. Välkommen! KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri. Välkomna till ytterligare ett avsnitt av Glimts TVs fotbollsmagasin. Förra veckan så gästade vi de värmländska lagen i Superettan, Division 1 och Division 2. Idag kommer vi att gästa Division 3 och Division 4-lagen och det blev Säffle FF och SK Sifälla. Vi kommer även intervjua Johan Nord som har en historik i båda lagen och som dessutom nu mer tränar kubik då. Och kommer även att prata lite damfotboll. Välkomna! Glimt Sport träffade Säffle FF och SK Sifälla den 20 juni och tabelläget just då var följande. Som väntat så är Säffle FF ett topplag och återfinns i det övre skiktet på kvalplats till Division 2. Nykomlingen IFK Ölme hittar vi i mitten av tabellen och förra säsongens topplag, KB Karlskoga, är årets besvikelse då de efter 10 omgångar ligger i den nedre delen. Och för Västanvik och Sunne går det tungt i den absoluta botten av tabellen med bara 3 respektive 2 vinster på de här 10 omgångarna. I Division 4 leder Arvika, inte oväntat eftersom de på förhand var en av favoriterna i serien. 2 andra favoriter, Hertsöga och Sifälla, återfinns också de högt upp. Och överraskningslagen är Ås och Motfors och Villastaden. Ja, då står vi här tillsammans med Lennart Kral Andersson, tränare i Säffle FF. Tillbaka från där det börjar kan man säga, va? Ja, men så är det. Det är åren går och 1999 var det väl det första seniorlaget som jag tränade var Säffle FF. Och från Säffle sen har du haft en fantastisk resa bland både klubblag och landslag. Kan du berätta lite om alla åren? Oj, det är ju jag räknar någonstans på det, och det är ju till och med 14 klubblag som jag tror har varit i, och jag har ju även härjat ner i dina hemtrakter nere i Bohuslän. Det blev väl det då efter jag var här, det gick fort, och Ljungskile där i, jag tror det var 3 eller 4 år då, Superettan på den tiden. Sen var jag tillbaka något år i Värmland och tränade IFK Ölme, ner igen till Bohuslän var det väl, och träna Stiringsund, din hemmaklubb eller moderklubb rättare sagt, där han med även det, och sen avstickade till Norge. Sen har det varit FC Trollhättan, Karlstad United och 3 fantastiskt bra år upp i Dalarna och Brage där vi gick upp i Superettan. Sen styrde vi kosan ner till Afrika och landslaget där. Sen vart det väl Motala och Vänersborg, IFK Uddevalla och här. Jag tror det var en avstickare till Norrland emellan där också. Så det har varit en del. Ja, det är ju en fantastisk ryggsäck att ha med sig. Just Sierra Leone då, förbundskaptenens jobbet ihop med Elo Mattsson. Hur var det att jobba där nere? Ja, det var ju väldigt annorlunda. Först och främst så är ju många av länderna i Afrika, det är ju väldigt korrumperat och det är inte lättarbetat. Men vi hängde kvar där i 2 år och vi tog väl ändå landslaget från, jag tror det var 123 plats på rankingen, det är 205 nationer upp till en 63 plats, och hade så bra länder som Österrike, Wales, Nigeria bland annat. Det var många länder som var efter oss där, så att nära, det summerandet så var det ett bra resultat. Det var det. Kommer du ihåg en incident där nere med ett vaccinationskort som jag vet att jag har läst någonstans? Kan du berätta lite mer om den? Ja, och det är ju så att åker den härifrån, vi var ju i Sydafrika, åker den härifrån då behöver vi inte ha något sånt vaccinationskort. Men det var ju mot gula febern, och när det kortet skrevs ut så var de ju noga och sa till mig att det är lika viktigt som passet. Men den gången hade jag rest ifrån det, så att det var 30 timmar i arrest på flygplatsen i Johannesburg. Jag tror att det var stora löpsedlar på svenska tidningar och svenska ambassader var inblandade, men loss kom jag, så att jag var ändå där till landskampen.
Ja, härlig resa och härligt, en härlig upplevelse. Hur ser du på årets Division 3-serie? Det lilla jag kan se när jag sitter och tittar på det, det är att det är en väldigt, väldigt jämn serie. Ligger man i mitten så är man nästan indragen både toppen och botten. Ja, så är det. Det är väldigt jämn serie och nu har vi en match kvar då mot Västanvik på torsdag, så har ju alla mött alla här sen, så att det vänder ju här. Men jämn serie och jag tycker ändå att han har varit överraskande bra här. Nu är det ju inga lag som du tränar FBK i fjol och Nordvärmland här som har stuckit iväg, utan det är en väldigt jämn serie. Hur ser ni på era resultat och era prestationer? Ni är otroligt täta bakåt, bara 6 insläppta, men ni är också ganska fattiga framåt med 14 mål. Hur summerar ni våren hittills? Nej, men det är ju riktigt som du säger, och det är ju bara att läsa i kolumner här. Bakåt har vi varit väldigt stabila här. Framåt har vi väl stundtals fått till det, men ändå inte riktigt. Så att det är någonting som vi jobbar väldigt hårt med hela tiden här. Så att förhoppningsvis så släpper det här. För 14 framåt, det är ju klent alltså. 6 bakåt är ju riktigt bra däremot. Det är det. Sen har ni ju en, jag kommer ihåg här innan serien så skrevs det mycket om Desmond Richards från KBK som var skyttekung där i Karlstad. Pratades om ÖIS och Värnamo och Östersund. Till slut så hamnade han i Säffle. Hur har hans vår sett ut? Ja, först och främst så valde han ju att satsa lite grann på studier och var kvar i Karlstad, och därav så blev det ju Säffle här. Han har ju en väldigt hög kapacitet, och jag var själv med och mötte den i fjol när jag var i Uddevalla här och vet vad han kan. Men tyvärr så har vårsäsongen präglats av mycket skador då, knäskador, fotskador. Han har väl ändå hunnit med och gjort, jag tror det är 2 mål, bland annat det avgörande målet i derbyt ner mot Åmål. Så att här har vi ju ett sparkapital som jag hoppas kommer igång och får vara skadefri under hösten här. Det är rätt så viktigt. Tillsammans med Fredrik Roman då, så kan det ju bli ett anfall som kan kanske bidra med just det som ni har saknat under våren här under hösten. Ja, vi hoppas och tror på det, och det finns ju flera då, Kenny som jag har tagit, amerikanen här, och även Jocke Broström, så att vi får loss på målskyttet. Vi pratade inför serien mycket om Nora, Franke, även Säffle. Hur tror du att det kommer summeras när året är slut? Det är långt kvar, men är det de lagen det handlar om? Ja, det ser väl så ut. Åtminstone så hade jag de tankarna på de lagen, och även Eskilstuna som jag visste enligt rapporter är bra och är med i toppen. Så att någonstans så är det väl runt de lagen här. IFK Åmål går ju väldigt bra för närvarande också och kan kanske blanda sig i här. Vad Kral, det namnet har ju följt med dig i alla år, och det är nästan så att man får nästan säga Lennart Kral Andersson för att de ska förstå att det är Kral. Var kommer det ifrån? Ja, den frågan har jag fått många gånger och jag har aldrig kunnat svara på den frågan. Någonting som har hängt med sedan jag var väldigt liten här, så att det är ju rätt otroligt att den har fått ett namn som inte vet vart det kommer ifrån, men så är det. Ja, det är fantastiskt. Lycka till under hösten nu. Tack så mycket. Då står vi här tillsammans med Säffles mittfältsankare Albin Pettersson, som tidigare har spelat i både Oddevall, Skövde och Häcken. Välkommen. Tack så mycket. Hur har du upplevt din fotbollsresa genom Dalsland och diverse orter? Jo, den har varit bra, lite krokig. Varit på många olika ställen på blandad nivå. Jag började i Dalslånges IK, hemorten, och sen en sväng i Mellerus IF innan jag blev värvad till BK Häcken då. Och åren i Häcken, var det gymnasieåren? Ja, det var det. 16 till 19 ungefär. Och efter det vart det av till Skövde då, eller? Ja, jag var en liten, var utlånad sista perioden där också till IK Torslanda. Sen Skövde en sväng i 1,5 år. Hur har du upplevt våren i Säffle? Jo, men den har varit bra. Lite upp och ner också, men mestadels bra med tanke på placeringen vi har nu, och prestationerna har väl varit okej liksom.
Ni har ju känts väldigt stabila i era prestationer. Det vi känner i laget också, att vi är starka. Starka defensivt. Släpper inte till mycket målchanser överlag. Sen är det väl framåt och vi behöver få till mera. Men det var ett steg framåt senast, även om inte bollarna satt. Och om man tittar här fortsättningsvis, du har ju spelat högre upp i seriepyramiden än det här. Tror du att Säffle har vad som krävs för att ta klivet ur trean och även etablera sig i division 2? Ja, det tror jag. Absolut. Jag tycker det är en förening som är otroligt välskött och genomsyras av en positiv men ändå väldigt ödmjuk anda. Det tycker jag är unikt. Jag har nog inte varit med om just den där ödmjukheten förut, och det tror jag ligger till fördel där. Jag har ju sett er spela rätt många matcher, även mötte som du sa här förut, och imponeras alltid av både dig och Darko Kikanovic. Om jag säger att det är Division 3s bästa mittfältsduo, vad säger du då? Ja, det får väl hoppas att vi där nosar i alla fall. Det är ett samarbete som funkar bra, även Fredrik Roman där också brukar vara med i den dynamiken där i mitten. Och jag och Darko hittar varandra lätt. Det känns som vi tänker ganska samma. Behöver inte alltid prata så mycket, utan det flyter på ändå. Vad är Darkos styrkor skulle du säga som fotbollsspelare? Ja, alltså det är väl rent individuellt så kanske det är seriens bästa spelare. Han har ju en otroligt bra en mot en. Kan hitta och lösa upp svåra situationer med både höger och vänster. Jag vet faktiskt inte om han är höger eller vänsterfotad. Han är lika bra på båda. Hur kompletterar du honom då med dina egenskaper? Jag är ju mer en balanserande mittfältare, så jag får väl täcka upp så mycket det går. Vilka tror du kommer att utmana er här då när vi tittar och summerar säsongen efter 22 omgångar? Jättesvårt att säga. Jag tycker serien har varit otroligt jämn. Jämnare än i fjol, och det kanske var ett par lag som drog iväg lite. I år känns det som alla slår alla. Jag tycker inte vi har inte mött något lag som varit riktigt dåligt, samtidigt inte mött något lag som varit riktigt, riktigt bra. Så det känns öppet faktiskt. Vi önskar er all lycka till och stort tack för att du tog dig tid. Tack så mycket. Står vi här med lagkaptenen Patrik Persson. 14 gjorda mål. Du nämnde för mig precis här att du skulle kunna tänka dig att spela anfallare om det inte händer någonting snart. Ja, något måste vi ju göra, så det är ju ett litet oprövat kort, så varför inte? Vad tror du Kral tycker om den idén? Ja, jag vet inte riktigt. Jag är nog ganska fastväxt som mittback, så det är nog svårt att rubba den. I fjol så hade vi ju en mindre rolig incident här när Ismail Koulibaly blev hemskickad till sitt hemland. Kan du berätta lite grann om den, vad som hände där? Du är även initiativtagare till att hjälpa honom nu mer. Ja, det är ju han hade ju varit här 8 år. Så han tröttnar ju. Sverige vill ju inte ta emot. Vi försökte med allt, samla ihop papper, dokument, allting vad han hade gjort när han var här, men det var avslag på avslag, så till slut så han var lite han själv som kände att nej, jag orkar fan inte leva här längre. Utan jag sticker hem och så får vi ta det därifrån. Tyvärr har han inga papper. Det är därför han är i den situationen han är. Han är papperslös. Han är inte accepterad i sitt hemland. Därför kom han ju hit och försökte få ett bättre liv. Tyvärr så vill vi inte ge han några papper här heller. Så vi stack ner till Köpenhamn, till hans ambassad. Försökte fixa i ordning så han fick en slags identitet. Vilket han också fick. Kruxet var när vi skulle hem sen igen, så fick vi inte komma in i Sverige. Så jag var portad från mitt eget land där i 20 minuter innan vi kunde prata oss ur det här, för att det var en väldigt schysst gränspolis som stod där. Sen nu när alla papper var klara så ringde Migrationsverket och sa att nu var det dags att åka. Han gjorde ju några år som fotbollsspelare här i Ismail och var en väldigt uppskattad person. Hur reagerade ni som lagkompisar när det här hände? Det märktes när det här beskedet gick ut. Han ville inte gå ut, för han tycker inte om att se folk som är ledsna, så han ville inte gå ut med det här. Så jag smög lite med informationen lite åt höger och vänster. Och det mottogs ju absolut inte positivt. Sen är väl smällen jag gick ut helt och fullt med att det här hade hänt, så att han skulle få åka hem då, det var väldigt tryckt stämning, tyst i omklädningsrummet. Folk
liksom, ja, nej, det var en tråkig tid. Det var en väldigt tråkig tid, och ändå försökt liksom att få upp så att allt skulle vara som vanligt, att ja, vi skulle köra på liksom. Det, som jag säger, det är ingen som har gått bort, utan han är några mil bort bara. Hur mår Ismail idag? Han är väl nere i Elfenbenskusten nu då? Ja, han är i Sinfra som det heter, i Elfenbenskusten. Och det, ska man säga, han har det okej. Det är ju en tristess som träter det man har här hemma, alla basic grejer, men du har tv, du har internet, alla såna här saker. Han har ju inte det, och jobb, nej, det finns ju inte heller. Pengar är det dåligt, även om vi fick in otroligt bra, vi har ett fantastiskt stöd när vi drog igång den här Switch-kampanjen. Men vi får ju portionera ut så han liksom klarar sig så länge som möjligt, för det vet man ju inte heller vad länge pengarna finns där. Men vi försöker med grejer hela tiden. Han har köpt en liten markplätt så han odlar lite ris för att kunna självförsörja sig lite där. Han har lärt sig att köra bil, så han har tagit sig ett körkort där nere. I och med att det kanske inte gäller så bra här, men då kan han ändå köra bil, och då kan det vara ett, ja, en öppning för kanske ett jobb framöver här. För det är ju hit vi vill ha han, och han vill hit. Hur är chanserna för honom att kunna komma tillbaka då? De är tuffa, det är de. Det är, som flykting kan han ju inte komma, det är ju alltid den enkla vägen. Sen är det jobb. Han har 2 år i skola, inte haft ett riktigt jobb. Få ett jobb, ett arbetstillstånd i Sverige idag är inte så lätt, i och med att det är ett hårt tryck på Sverige med alla som kommer. Så det, även om jag vill att han, så får man ju se att det finns fler som har. Så att det är arbetstillstånd i stort sett som vi kan försöka jobba hårt på. Du ska ner och hälsa på här om några dagar. Hur kommer den resan att se ut? Ja, jag ska ju det. Det vet jag inte. Jag är ju noll vad som kommer hända. De som jag pratar med, vi har ju Desmond, vi har Kenny, säger ju att du vet inte vad du kommer vara med om. Det är något helt annat. Men fantastiskt äventyr kommer det bli. Så vi har ju dratt igång en ungdomsturnering där nere, som ska vara medan jag är där nere. Så nu har vi fått ihop kläder, skor, priser, bollar. Så det är ju lite det. Men framförallt att hälsa på honom. Det är därför jag åker ner. Sen bara jag får träffa honom, så spelar det inte någon roll vad som händer riktigt. Utan det är först och främst därför jag åker ner. Om nu någon känner att de skulle vilja hjälpa till på något sätt, hur gör man då? Vart vänder man sig? Vi har ju, för de som har Facebook och ramlat in på FFs sida där, så vet vi att vi har ju en Swish-kampanj. Det finns ju uppgifter om det. Så det är ju pengar. Det är ju liksom det som är lättast. Skicka ner grejer, absolut, men det kostar väldigt mycket att skicka ner. Så egentligen är det ju pengar i första hand som verkligen hjälper. För det som vi ser som en självklarhet är ju ekonomisk trygghet. Och det är väl det de har ju inte det där nere. De har ju inte det här att ekonomin, att det finns liksom, att jag behöver inte tänka på pengar, jag behöver inte tänka på att få in till mitt uppehälle. Så länge han har det så funkar ju livet också, då behöver han inte bekymra sig. Då behöver han inte gå in i en desperation, han behöver inte ta till drastiska, dumstridiga åtgärder som det blossar upp. Som nu, han berättade en torrperiod, det var där nere när han kom ner. Då är ju, då var och varannan blir ju rånad där nere. Och som han kom härifrån, de ser att han kommer från Europa, så han kunde inte röra sig ute då. På nätterna kunde han smyga ute runt lite grann. Men det är ju en ekonom. Så Swish, och så har vi ett kontonummer som folk kan lämna in. Allt stort som smått är otroligt tacksamt för hans skull. Ett tips från Kral är att inte glömma vaccinationskortet då? Nej, jag får väl rycka med mig det. Göra. Tack för att du ställde upp här och lycka till i höst med fotbollen. Tack så mycket.
Då står vi här med SK Sifällas tränare Andreas Svärd och brorsan Mattias Svärd. Lagkapten och skyttekung Mattias, har din bror ändrat din roll på något sätt i år? Ja, det har han väl gjort lite. Jag har fått tagit kliv högre upp i plan. Blivit lite forward och har väl örkat pet inne på buller, så det känns bra. Det har gått bättre och bättre. Hur kommer sig detta? Varför såg du någonting som ingen annan har sett? Nej, en har ju öga för det här med fotboll, så det är ju inte så svårt. Nej, men han har ju spelat vänsterback i många år och gjort det bra. Sen testar vi lite annat spelsystem här nu med att ha Matte som en typ target då, när vi äger bollen. Då kommer han ju givetvis högre upp i plan och kommer bra i andra våg och bra på huvud och sådär, så det har funkat bra. 5 mål, bara ett mål efter David. Känner han att du hotar honom? Det ska han göra. Det är nog, han är nog inte van vid att ha mig där, men vi får se. Hoppas jag kan hålla i sig. Ni började ju serien lite knackigt. Ni hade 3 stycken matcher som slutade 1-1. Sen hade ni en stor förlust mot bottenlaget Forshaga och sen en vinst mot topplaget Hertsöga. Hur gick tankarna i ditt tränarhuvud vid den tidpunkten? Ja, börja med de 3 första matcher som var 3 1-1 matcher. Där vi själva känner att vi är ju det bättre laget i alla 3 matcherna. Och vi har väl i 2 av de 3 både ribbträff och stolpträff. Så jag känner att det kommer ju att lossna någon gång. Någon gång måste det ju vanna. När du funderar mycket mer om spel, inte har du suttit där. Vi spelar ju bra hela tiden. Men vi ändrade lite grann efter, om det var försåga matchen där, när vi gjorde en riktig platt match där. Ändrade vi om lite små saker så här, och efter har det blivit bättre då. Med målskyttet för att få det att lossna. Då, spelmässigt har det varit bra i stort sett hela säsongen då. Så det är målskytt som har lossnat nu. När man pratar om SK Sifälla så pratar man väldigt ofta om Niklas Svärd och David Andersson. Hur viktiga är de för ert lag? De är ju såklart jätteviktiga, både med rutin. Jag har väl gjort en 10 säsonger någonstans i A-laget, både 2. David är ju en pålitlig målskytt och Nicke är ju en kreativ spelare med en bra vänsterfot. Så det är klart att de är nyttiga, framförallt för yngre som kommer upp då. Och så betyder det ju mycket såklart. Sen har vi många, många bra spelare i lag. Vi är ju, som jag ser det, ett stort kollektiv. Och när vårt kollektiv funkar som bass så är vi svårslagna, det vet vi om. Hur är det att ha 2 bröder som spelar i laget? Den frågan har jag ju fått några gånger ifrån allt och alla. Men det är inga konstigheter överhuvudtaget. Det är väldigt enkelt. När vi är på träningar på match så är det ju 2 spelare liksom i mängden för mig. Då ser jag ju inte dem som bröder. Jag blir inte mer ledsen om Matta eller Nicke skulle bomma en straff, eller om jag blir inte gladare för att någon av dem gör ett mål till exempel. Utan de konkurrerar på samma villkor som alla andra och det är inga som helst konstigheter faktiskt. Jag måste ställa frågan till dig också. Hur känns det av brorsan som tränare då? Jo, men det känns allt bra. Det var lite så här innan vi började träna då, att en fick höra att han skulle ta över, och så tänkte en att ja, det kanske blir lite svårt, men nej, det är bara positivt tycker jag. Ni kvalade till division 3 i fjol och 3 år innan dess så har ni 3 tredjeplatser. Ni är hela tiden snubblande nära att ta klivet. Vad tror du om möjligheterna att ta klivet i år? Jag tror vi har alla möjligheter, absolut. Vi har ju visat här under våren att vi kan slå alla lag, och 4:an i år är ju en ruskigt jämn serie. Det finns inga lätta matcher som kanske fanns för en 4-5-6 år sedan. Vi kunde vinna med en 7-9-0. I år är det mycket jämnare och alla kan verkligen slå alla. Och vi har ingen sämre trupp i år än i fjol. Så givetvis är ju siktet inställt på att klättra uppåt i tabellen. Vi hade ju ett reportage här med Hertsöga i våras, och då pratade vi ju en del om Hertsöga givetvis, men även om Arvika, och just de 2 lagen är med där uppe och krigar just nu. Men även Villastaden har blandat sig. Hur tror ni att det kommer se ut i höst? Nej, jag tror Arvika, Hertsöga, så kommer vi vara med där också. Och vad säger du?
Ja, jag instämmer. Hertsjö, jag och Arvika kommer att bli giftig i år. De kommer att hålla i längden, om man säger så. Åsomos Fors, som också är med där uppe, har ju en riktigt bra start. De saknar kanske lite bredden i truppen där. Och samma sak med Villastaden också, tror jag då. Att de kanske också saknar lite av bredden. Sen är ju Strömtorp är ju inte borta heller än. Och så det finns fler, men framförallt Arvika tror jag. Då får vi önska er all lycka till under hösten och tack för att ni tog er tid att komma hit. Det var bara trevligt, tack så mycket. Ja, tack. Då står vi här tillsammans med Johan Nord som är en tränarprofil i Säffle som är uppväxt FF-are men har dessutom tränat Sivfälla. En av få gissar jag i Säffle som har gjort detta. Ja, jag tror vi är inte mer än två. Jag är osäker, men jag kan vara den enda och vi kan vara två. Jag kommer inte riktigt ihåg, men få är vi i alla fall. Hur skulle du beskriva rivaliteten mellan Sivfälla och Säffle här i stan? Nej, förr, när en annan var yngre så var det ju väldigt mycket värre. Då kunde ju inte Sivfälla och FF spelare umgås. Man gick på olika sidor av gatan när de möttes på stan och så vidare. Och det var inte många som pratade med varandra, men nu för det alltså, är ju pojkar och kompis och är på samma ställen och pratar och umgås och har trevligt. Så att, det var bättre, men att givetvis så finns det en rivalitet och det tycker jag är bra för fotbollen. Den ska finnas där. Nu har du bytt stad, du har lämnat Säffle och du har tagit dig an Kubik i Karlstad och damfotboll. Hur har du upplevt första säsongen där? Ja, jag har snart gjort en halv då, men en omställning. Både positivt, eller säger jag, både... ja, det är både... överraskande sidor och sidor som man visste fanns, och det är positivt och jag lär mig väldigt mycket faktiskt, men jag känner att jag inte riktigt kommer att bli damtränare än, för att jag har en väg att gå innan jag kommer känna mig riktigt hemma där, men det är på gång i alla fall. Vad är det främst du behöver tänka på då, tycker du, när du byter här mot dam? Att speciellt när man ska köra igång övningar, killar tycker jag att de är, inklusive en annan då, att man är väldigt, väldigt duktig och kan och vet allt. Och man kör igång övningar och så får den stoppa efter 5 minuter och säger, men det här fungerar inte, grabbar. Och så när man så kör igång med tjejer, alltså, Johan, hur blir det där? Johan, så det är mycket mer frågor. Jag måste förklara mig mycket bättre och vara väldigt mycket mer rak, om man säger så. Och det tycker jag har varit positivt. Ni ligger på undre halvan tillsammans med bland annat Emtervik och Töcksfors som också är värmländska lag då. Hur tror du att ni kommer klara er under hösten alla tre? Förhoppningsvis så klarar vi alla tre kvar i division 1. Men det kommer att bli väldigt tajt, för att vi lag på mitten och neråt är supertajt där. Men det känns som att vi håller på att växa in i division 1-kostymen. För vi är ju ett så väldigt ungt division 1-lag. Ni har ju gått, Kubik har ju alltid varit ett lag som har legat i högsta eller näst högsta serien. Och nu är man helt plötsligt då ett väldigt mycket yngre lag och har fått börja om lite grann. Hur långt på vägen är ni? Nej, vi har inte kommit så långt, utan vi är i början. Och ja, hela laget försvann ju som åkte ur i elitettan i fjol. Många till Malbacken givetvis. Eller givetvis, men... de flesta de tjejer som spelar idag i Kubiks A-lag spelar för ett halvår sedan i flicklag. Det är visserligen en bra flickserie, men det är skillnad när du ska möta seniorer. Så att, men vi har börjat i alla fall. Har vi. Rävåsen är ju också ett värmländskt lag som leder serien. Vad är det som gör att Rävåsen är serieledare? En väldigt bra amerikanska som öser in mål. Det är så enkelt? Nej, det är det inte. De har många bra spelare och stabila bakåt är de ju. Och har lite tjejer med lite ålder på körkortet. Men samtidigt så just spelmässigt så tycker jag väl att Lidköping och Skövde är de två bästa lagar. Och Skövde är ju det enda laget som har tänkt Rävåsen. Men
Nej, men Rävåsen ser ut att kunna hänga med där, absolut. Och när vi då tittar på Mallbacken så hade de ju en väldigt tung inledning av säsongen. Har nu börjat skrapa ihop lite poäng här. Tror du att de löser kontraktet i Elitettan? Ja, det tror jag. Sen var det ju väldigt tufft för dem till att börja med, för att i stort sett alla tjejer som spelar i Mallbacken idag var ju med och åkte ur sin serie i fjol, Elitettan och Allsvenskan och så. Så och få börja då med sån tung start som de hade, så är det, då är det tufft att vinna på det. Men de kanske har gjort det nu. Jag tror de klarar sig, för att det finns många vinnarskallar och en bra struktur i föreningen också, som är väldigt viktig med Stefan där i spetsen, så, och en tränare som har fört upp dem i Allsvenskan förut. Så att nej, de klarar detta, det tror jag. Sen har vi ju ett damlandslag som ska spela ett EM-slutspel här i sommar också. Vad tror du om deras chanser och vad kan vara rimligt? Ja, det var en bra fråga. Jag tror att de går till semifinal, och det tror jag också är rimligt. Då tackar vi dig, Johan, för den här tiden, och så lycka till med Kubik i höst. Tack så mycket. Glimt Sport presenteras i samarbete med OKQ8, Voxnäsmacken. Vi tar hand om dig och din bil hela sommaren. Välkommen! KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Hammarö Tryckeri, Värmlands mest kompletta tryckeri.